För att allt kunde han för bra. För bra. Men om sina ben tålde han inte att höra någon anmärkning. Just det, för att han var så korta. Hör ju in. Väl sa nu Igelkotten till Haren. Du kan uträtta mera med dina ben. Det tänker jag, sa Haren. Ja. Du är löjlig du, med dina korta ben, sa Haren. Men du... Men gärna... Du är nödvändigt så vill. Vad gäller vad?